NCC har i samverkan med NSVA utfört en större entreprenad här i Helsingborg på reningsverket nere i hamnen. Där vi har byggt in flera byggnader med fokus på luktreducerande åtgärder. En av byggnaderna, Recolab, omfattas av ett besökscentra och ett nytt återvinningsverk. Här hanteras avfallet ifrån de nya lägenheterna i Oceanhamnet. Avfallet transporteras via vakuumledningar till Recolab, återvinningsverket. Här renas avfallet i olika processsteg, till exempel medicinsk rening och andra slaggprodukter som till stor del kan återanvändas. En av slutprodukterna är ren NPK som är gödsel i form av pellets. Detta återvinningsverket är det första av sitt slag i Sverige och det finns endast ett fåtal i Europa. Tanken med denna reningen är hållbarhet, återanvändning, bättre miljö och mindre klimatpåverkan.